Det har sagt så ofta att det riskerar att bli en kliché. Men vi känner oss ändå tvungna att säga det. Det har varit och fortsätter att vara ett mycket ovanligt år. Vem kunde ha förutsagt i början av året när rykten om ett virus i en avlägsen provins i Kina började sippra in i våra nyhetssändningar? att vi i början av adventstiden skulle vara osäkra på hur julen ska firas, eller om det ska firas alls. Julen är ett firande av ett fantastiskt ingripande. Profeten Jesaja beskriver det så här i kapitel 9, och vers 2. Det folk som vandrar i mörkret ska se ett stort ljus över dem som bor i dödsskuggans land ska ljuset stråla fram Det folk som vandrar i mörkret Det verkar som en lämplig beskrivning av vår värld idag Det har varit ett mycket svårt år för många Så många förluster Så mycket lidande Så, så mycket sorg Så mycket Osäkerhet. Och denna pandemi har allvarligt påverkat kyrkan i allmänhet och frälsningsarmén i helhet. Vi har varit tvungna att ta några svåra beslut under de senaste åren som har resulterat i att människor har blivit uppsagda att kårer och centra och verksamheter har avslutats. Och Dessa åtgärder har påverkat alla eftersom vi alla har varit tvungna att anpassa oss för att klara kraven. Och precis när det började öppna upp har vi drabbats av en andra våga viruset vilket ger mer oro, mer osäkerhet. Vi verkar vara ett folk som går i mörkret. När vi går mot juldagen och firande av det gudomliga ingripande uppmuntrar vi dig att ta dig tid att tillåta julens ljus och värme som inte finns i de traditioner du kanske inte kan följa i år. Inte heller finns det i dekorationerna, i julbordet eller ens i gåvorna utan snarare i personen Immanuel. Gud som väljer att vara med oss, att dela livet med oss. Att gå de mörka stigarna med oss. Jesus, den vi firar vid jul, som skulle komma att kalla sig världens ljus återspeglar Johannes uttalande om att han kommer. Det sanna ljus som ger ljus åt alla människor skulle nu komma in i världen, säger Johannes i kapitel 1. Så Vi vill tacka dig för det underbara sätt på vilket du har bidragit till att säkerställa att Frälsningsarmén trots de utmaningar vi fortsätter att möta, förblir troget sitt uppdrag att predika evangeliet och tjäna de som är i nöd. Vi är förvissade om att Guds ljus kommer att översvämma ditt eget liv och att han genom dig kommer att lysa upp en mörk värld. Så denna vill vi ber att du fylls med Marias förundran, med Josafs lydnad änglarnas glädje och herdarnas iver. Det visar en beslutsamhet. Och, Och Kristus barnets fred. Ha en, en välsignad, välsignad jul.